Hallå där! Välkommen till Aktieanalytikern. Scandic. De lämnar rapport om ett par veckor. För första kvartalet 2023. Det första kvartalet på det nya året som kommer vara helt rent. Rensat från pandemieffekter och statliga stöd av olika slag som har förekommit under de senaste 3 åren. Så detta blir alltså första året sedan 2019 som Scandic kommer vara så att säga ett rent Scandic, eller vad vi ska kalla det. Ja, så det finns ju många saker som har påverkat Scandic under de här 3 åren som har gått. Både positiva och negativa saker. Mest negativa såklart med pandemin. Jag har suttit med Scandic i portföljen i 2 års tid. Det är den aktien som har varit kvar längst i portföljen. Jag byter ganska mycket. Jag brukar säga att under ett år, alltså från ett år till ett annat, så byter jag ut i stort sett hela portföljen. Men Scandic har klarat sig undan säljknappen. Jag har förvisso kanske justerat innehavet lite grann under de här 2 åren, lite uppåt och neråt. Men i stora hela så är innehavet kvar. Jag är glad för att jag har behållit så här långt. Under 2022 så sjönk de flesta aktierna på Stockholmsbörsen. Index gick ju ner med 25%. Många aktier gick ner betydligt mycket mer än så. Så då var ju Scandic en alldeles utmärkt aktie att ha i portföljen faktiskt. Det var Scandic och konsultföretaget Devport som jag satt med under hela året 2022. Det var bara de 2 aktierna som var med från första till sista stund under 2022. Det var också de 2 aktierna som klarade sig bäst i portföljen. De var i stort sett oförändrade båda 2 under året. Så det var ju alldeles lysande att ha dem. Dessvärre hade jag inte bara dem. Det fanns ju en hel del andra aktier som sjönk. Ja, men likväl. De så att säga gjorde ju i alla fall situationen bättre för min del under 2022. Devport har nu lämnat portföljen här i början av 2023. Scandic är fortfarande kvar. Så det har ju varit så säkert, som jag sa, en bra placering så här långt då. Eftersom den inte har sjunkit i värde som många andra aktier har gjort under samma tidsperiod. Men nu då, 2023, ska Scandic få hänga kvar i portföljen eller inte? Min alltså. Ja, det är frågan. Jag har suttit här och grottat ner mig i en jäkelens massa siffror. Och jämfört 2022, hur det såg ut, och skissat på hur 2023 skulle kunna se ut. Och det finns en massa olika saker att ta hänsyn till när det gäller Scandic. Mycket då kopplat till pandemin och de stöden som också har fallit ut under pandemin till företaget. Som sagt, jag har räknat fram och tillbaka. Det är ju ändå fredag kväll. Så att... Och det finns så otroligt mycket att ta hänsyn till. Och när jag då räknar på 2022 och så tittar in på 2023, så blir det ju att jag får göra antaganden om 2023. Eller en prognos helt enkelt. Och så får jag jämföra hur saker och ting kan tänkas falla ut då under 2023 jämfört med 2022. Och det blir så oerhört komplicerat. Så att, och det är så många poster som man måste ta hänsyn till. Så att jag säger så här att jag gör inte det. Alltså... Dels så blir det oerhört svårt och nästan helt obegripligt att förklara det i en sån här video. Men framförallt, det blir så mycket antaganden. Och varje antagande i sig är osäkert. Och lägger man då ihop en massa osäkra antaganden så kan ju det totala antagandet bli vansinnigt fel. Och framförallt nu när vi är så nära rapporten för första kvartalet. Den första så att säga rena rapporten där det inte finns någon pandemi längre. Där det inte finns några stöd längre. Där hyrorna inte längre är rabatterade och så vidare och så vidare. Alltså ett mer normalt första kvartal. Det är det jag tänker fokusera på. Jag tänker avvakta till den rapporten kommer. Sen kommer jag återkomma med en mer detaljerad analys om hur jag ser på läget. Dels baserat på de siffrorna som faktiskt kommer ut av första kvartalet. Men också framförallt vad Scandic själva säger om
situationen som är och hur de ser på närmsta framtiden. De kan inte se så långt in i framtiden såklart, men de kan ändå ha en uppfattning om hur beläggningen och sånt har utvecklats. Jag ska bara nämna några siffror, eller nej, inte siffror, några saker som alltså skiljer sig åt. Det här med stöden till exempel, statliga stöd av olika slag, och de har även fått lite pengar för att de uppehöll rum för flyktingmottagande. Det där handlar om typ 300-400 miljoner som de fick under 2022. Sen har de haft rabatterade hyror. Eller rabatterade, de blir automatiskt rabatterade kan man säga, för det baserar sig på omsättningen, det vill säga intäkterna. Ju högre intäkter desto högre hyror betalar då Scandic till fastighetsägaren. Och första kvartalet förra året var ju pandemirelaterat, verkligen. Det var mycket restriktioner då, så det var ju ett jättedåligt första kvartal 2022 alltså. Hyrorna var då totalt sett alltså lägre under 2022, även om det i första hand bara var första kvartalet då som påverkades, så påverkades ändå helåret. Så det blir ju en fördyring där under 2023, alltså hyrorna kommer bli högre. Inte jättemycket kanske, men ett par 300 miljoner kanske. Å andra sidan kommer intäkterna högst sannolikt att öka. Rumspriserna har utvecklats positivt under hela förra året och fortsatt nu in i starten av 2023. Det är positivt. Beläggningen har varit rätt okej. Det är de långväga resenärerna som saknas. De kan börja komma tillbaka under 2023. Det är i så fall positivt. Det är svårt. Det är svårt att göra ett rimligt antagande. Så att jag, som sagt, jag gör inte det. Men det finns väldigt mycket att ta hänsyn till som är lurigt helt enkelt kring Scandic. Jag har haft kvar aktien för att jag tänker mig liksom att när väl pandemin är över, när allting återgår till det mer normala, när det inte finns massa restriktioner och inte från andra länder heller, så att de kan komma hit och så vidare, när turismen återkommer, så har jag hela tiden tänkt, det är därför jag har behållit aktierna, att Scandic ska blomma ut. De har ju blivit ett bättre företag under pandemin, de har blivit mer effektiva och det genererar ju en högre vinst. Under förutsättning att kunderna finns där då såklart. Men så är det ju det här lilla kruxet med att inflationen och räntorna har ju ställt till det. Framförallt då räntorna som gör att det finns en osäkerhetsfaktor för 2023 kring hur konsumtionen hos framförallt privatpersoner kommer att vara. Jag tror inte företagssidan kommer påverkas mycket, för det är liksom, som jag sagt många gånger förut, ett företag som behöver göra besparingar, det är inte att man skippar en konferens, det löser inte ett företagsproblem. Man måste göra betydligt kraftfullare besparingar än så. Så engångsbesparingar är liksom inte lösningen för ett företag som behöver spara pengar. Det är inte så smart heller att dra in saker som personalen uppskattar. Så att det är jag inte så orolig för, men däremot privatpersoner. Och där kan man också väga fram och tillbaka. Man kan resonera som så att högre räntor kommer göra att färre personer kommer bo på hotell. Det är ett rimligt antagande att göra det. Å andra sidan kan man vända på det och säga, ja, nu får ju personer verkligen liksom välja här vad de vill lägga pengar på. Vad vill de lägga pengar på? Ja, resande tycks ju vara en stor grej. Flygbolagen har rätt mycket att göra och sådär. Så att det finns ju ändå saker som talar för att folk ändå prioriterar att lägga pengar på just den här typen av saker. Och då skulle man kunna säga, ja men då kanske det inte påverkar så mycket. Antaganden. Man kan resonera mycket som helst. Det som jag tycker är kanske en av de mest positiva sakerna med Scandic, om man bortser från hur tusan kommer resultatet egentligen att bli. Ja, det är ju inte så lätt som nu här att resonera kring det. Man kan bara gissa helt enkelt. Det är lite för mycket gissningar för min smak. För mycket frågetecken. En sak som man dock inte behöver gissa på, det är att Scandic skuld har minskat dramatiskt. De har haft väldigt bra resultat under 2022. Framförallt andra och tredje kvartalet var ju fantastiska. De bästa i bolagets historia på 60 år alltså. Det är hyfsat. Och deras kassaflöde har varit fantastiskt.
Fritt kassaflöde under 2022 uppgick till 2,2 miljarder. De har en nettoskuld på 1,4 miljarder nu, alltså vid förra årsskiftet här, 22-23. Det innebär alltså att liknande kassaflöde i år, som man dessutom skulle kunna tänka sig skulle bli något bättre i år eftersom första kvartalet förra året var kasst, skulle helt och hållet radera ut deras skuld. Företaget skulle alltså bli skuldfria och kanske ha ytterligare 1 miljard över sen då. Sen finns det ett konvertibellån också. Det finns mycket med Scandic. Som går ut på, och det är löpet fram till hösten 2024, tror jag det var. Det finns två alternativa vägar på det där. Antingen så ska då konvertiblerna lösas. Då är de värda 1,8 miljarder ungefär. Då alltså, hösten 2024. Eller så omvandlas konvertiblerna till aktier. Och då blir det ju istället att det blir fler aktier i bolaget. Cirka 40 miljoner aktier till. Från nuvarande 190 till cirka 230 miljoner aktier. Och vilket det blir, det beror ju på aktiekursen såklart. Konvertibelinnehavarna kommer ju vilja omvandla det till aktier om aktiekursen står högre såklart. Men det gör den inte just nu. Men om man räknar med att Scandic ska betala de här pengarna till konvertibelinnehavarna, 1,8 miljarder, så kommer de ha råd att göra det. Och de kommer vara skuldfria efter det. Så att de kommer troligtvis vara skuldfria någonstans i andra halvåret i år, om man inte räknar med konvertibellånet. Och de kommer vara skuldfria ett år senare om man räknar med konvertibellånet. Eftersom det är en liten separat historia så kan man se det så. Alltså, Scandics skuldsituation ser väldigt, väldigt bra ut. Skitbra, rent ut sagt. Jag tror inte många räknade med att Scandic, som blev oerhört skuldsatt under pandemin för att överleva, skulle lösa det här så fort. Det är ju en jättestor positiv grej, tycker jag i alla fall. Fantastiskt. Och därutöver så, eller därefter rättare sagt, så kommer ju Scandic verkligen att håva in mycket pengar. Då har de inga skulder de ska betala längre. Pengarna bara rullar in. Inte alls dumt. Det kan de ju spendera på utdelning till exempel. De skulle kunna dela ut typ 5 kronor i vinst per aktie för 2024. Skulle inte vara omöjligt. Det skulle vara en jäkla direktavkastning det, med tanke på att kursen står ju typ 36-37 kronor just nu. Bara ett exempel, men de kan ju också använda det till att satsa. Öppna nya hotell till exempel. Eller renovera gamla, eller vad de nu vill. Men vad resultatet kommer bli under 2023? Oerhört svårt. Dessutom så är det inte helt enkelt med resultat i sig heller, rent bokföringsmässigt. För det finns jag ska inte gå in på detaljer för att jag är inte rätt person att göra det. Det finns en modell för hur man ska bokföra saker och ting vad gäller hyreskontrakt som påverkar resultaträkningen. I Scandics fall så påverkar det med några hundra miljoner faktiskt på ett år, så det påverkar rätt mycket. Så att Scandic själva tycker att man ska räkna exklusive den här bokföringseffekten som heter IFRS. Och då hade de ett resultat förra året på 4 kronor per aktie. Se, nu kommer vi fram till någonting konkret i alla fall. Men då är det ju det här. Ett dåligt första kvartal, det var ju negativt såklart, men statliga stöd, ja det var ju positivt. En lågkonjunktur, eller i alla fall en försämrad konjunktur 2023, frågetecken hur mycket det kommer påverka. Som sagt, jag tror inte det kommer påverka så mycket på intäktssidan. Problemet är att hotell tjänar pengar på de sist belagda rummen. Alltså, de måste ha en ganska hög beläggning bara för att betala sina fasta kostnader, alltså hyra och personalen som jobbar och så vidare då. Och själva driften så att säga av hotellet. De måste komma upp till en viss beläggningsgrad, runt drygt 50% för att liksom gå runt i Scandics fall då. Alltså gå break-even, plus minus noll. Därefter kommer ju så att säga vinsten. Visst, man kan behöva lite extra personal om det blir hög beläggning på hotellet och kostar det lite. Men de där sista belagda rummen blir rena vinstrum. Så om man då vänder på det och tänker att några privatkonsumenter väljer att inte bo på hotell, då är det ju just de där sista belagda rummen som kanske inte blir belagda. Så det kanske inte påverkar intäkterna så mycket, men det kommer påverka resultatet desto mer. Hänger ni med på vad jag menar?
De här sist belagda rummen är väldigt, väldigt viktiga för vinsten. Inte lika viktiga för intäkterna, men för vinsten är de väldigt viktiga. Och här gäller det ju för Scandic att vara effektiva och flexibla. Ser de en lite lägre beläggning än beräknat så måste de justera sina kostnader. Det är inte alldeles enkelt att göra det på nolltid. Så det är upp till bevis för Scandic. Kommer de att prestera ett bättre resultat i år? Ja, jag har ju hela tiden trott det. Att det ska bli det alltså. Förra året så gjorde de, som jag sa, en vinst per aktie exklusive den här bokföringsmässiga knepiga historien, IFRS, på runt 4 kronor i vinst per aktie. Varav drygt 5,50 kom från andra och tredje kvartalet. Första kvartalet var ett förlustkvartal, det kan vi räkna bort för det hade med pandemin att göra. Fjärde kvartalet gick plus minus noll. Så det andra, tredje kvartalet allting hänger på kan man säga. Första kvartalet är ungefär som fjärde, alltså ett plus minus noll resultat är att förvänta. Ungefär alltså. Det är andra och tredje kvartalet som ska generera vinsten. Om de skulle generera en vinst som förra året på 5,50, 5,60, 5,70 någonstans var det på andra och tredje kvartalet så skulle man kunna tänka sig då att resultat skulle kunna, helårsresultatet alltså skulle hamna någonstans där. Eftersom första och fjärde kvartalet ofta blir nollresultat. Men så är det ju de här effekterna mellan åren som skiljer sig åt, som jag räknade upp inledningsvis. Som gör att det blir svårt, det blir bara en massa antaganden. Så det är klurigt alltså. Men jag skulle nog ändå vilja påstå att jag lutar åt att resultatet kommer bli någonstans mellan 4 och 6 kronor exklusive då den här bokföringsmässiga IFRS-historien. I år alltså, 2023. Men det är ett löst antagande, det känner jag. Jag känner inte att jag är helt bombsäker här precis. Så att jag tänker så här. Jag väntar till rapporten för första kvartalet kommer. Då kommer en hel del av de här frågetecknen, i alla fall delvis, att så att säga rätas ut. Eftersom det blir ett rent kvartal så att säga. Och man kan också utifrån det lättare dra slutsatser framåt i tiden. Dock, en försvårande faktor till är ju just det här som jag var inne på nyss, att första och fjärde kvartalet är betydligt sämre kvartal än andra och tredje. Det hade ju varit mycket enklare om alla kvartalen hade varit ungefär likvärdiga. Så att det blir ju ändå inte så enkelt kanske att dra slutsatser baserat på första kvartalet. Eftersom första kvartalet normalt sett inte är så bra alltså. Nu kommer det vara mycket bättre än förra året. Eftersom förra årets motsvarande period var ett pandemikvartal med restriktioner. Grupper fick ju inte vara där alltså. Så att så sätts ju allting väl. Kvartalet kommer bli mycket bättre än motsvarande tid förra året. Men det är egentligen inte det som är frågan, utan frågan är vad händer under andra och tredje kvartalet? Det är de viktigaste kvartalen för Scandic. Det är då vinsten ska komma. I alla fall den största delen av vinsten ska komma då. Framför allt tredje kvartalet. Och det är inte helt enkelt alltså att sitta här och spekulera kring det. Det jag kan säga är väl att det är väl några punkter som jag skulle kunna tycka är någonting att ta fasta på. Dels det här med skuldsituationen som verkligen går åt rätt håll alltså. Skulden kommer vara borta under 2023, exklusive konvertibellånet då. Det är ju fantastiskt. Det är högst sannolikt att det blir så alltså. Så det är det ena. Vad tänkte jag säga mer då? Jo, så skuldsituationen blir ju jättebra. Sen, Scandic är lågt värderat. Att aktien skulle tappa en väldig massa från den här nivån ser jag inte som särskilt sannolikt. Då får det till betydligt försämring i verksamheten. Och det finns inga tecken på att någon sådan försämring är i sikte. I höstas var det många som var nervösa för att 2023 kommer inte alls bli bra för Scandic. Det kommer vara jättemycket kundtapp på grund av en försämrad konjunktur. Scandic har själva hittills inte sett det. Alltså när de lämnar rapporten för fjärde kvartalet i februari månad i år så hade de inte sett det.
Alltså inga tendenser på det. Och det borde de ha gjort vid den tidpunkten i så fall. Så att det finns ju positiva saker liksom. Att skuldsituationen är definitivt under kontroll och skulden kommer försvinna inom kort. Och företaget är lågt värderat på börsen. Det finns möjlighet till ett förbättrat resultat under 2023 trots frågetecknen kring då själva konjunkturläget. Och är man intresserad av aktien ännu längre än 2023, om man tittar framåt 2024-2025 när ränteläget antagligen har blivit annorlunda och folk kanske blir lite mer spendersugna igen om de nu avstår från det under detta året, så kan det bli ett uppsving. Så tänker man inte bara 2023 utan 2024, så skulle man kunna tänka sig att resultatet har möjlighet att förbättras ytterligare ett snäpp. Och P/E-talet är ju under 10 just nu på förra årets vinst. Om man skulle säga 5 kronor i vinst på aktie i år, om de skulle mäkta med det, så har vi alltså ett P/E-tal på mellan 7 och 8 just nu. Det är lågt. Framförallt också med tanke på att de skulle kunna påbörja eller återuppta en utdelning här framöver. Vilket skulle kunna motivera ett högre värde på aktien. För då blir ju direktavkastningen nämligen väldigt intressant. Alltså utdelningens storlek i förhållande till aktiekursen. Jag väljer att behålla Scandic i min portfölj. Den lever lite sitt egna liv. Jag har ingen annan aktie som jag kan jämföra med den. Riktigt. Och jag avvaktar första kvartalets rapport, så får jag dra nya slutsatser efter den. Så att jag får återkomma med en förhoppningsvis mer detaljerad analys då. Ja, den kan ju inte bli mindre detaljerad än denna, för denna är ju inte detaljerad alls. Men som sagt, jag hade kunnat göra en detaljerad nu också, men jag tycker det känns meningslöst. Det är så många frågetecken och antaganden som måste göras att... Det blir för mycket av gissning. Jag gillar inte gissning. Jag vill gå och ha något konkret att, så att säga, jobba på. Och då tycker jag att det är bättre att invänta rapporten som snart kommer. Alltså om ett par veckor efter den återkommer jag med en analys och min uppfattning kring huruvida jag fortfarande vill behålla mina Scandic-aktier framåt i tiden eller inte. Och en liten prognos också för Scandic för resten av året här. Ja! Det är om Scandic här och nu. Jag återkommer i ämnet som sagt om ett par tre veckor. Tack för intresset. Vill du så ses vi igen.